Hej hej! Hjärtligt välkomna ska ni vara tillbaka till en ny video här på min kanal. Och det är inte vilken video som helst, utan vi ska reagera. Och vi ska inte reagera på någon utryckningskörning här inte. Nej, vi ska reagera på ett nytt spel som de typ lanserar. Eller de... De basunerade ut i alla fall att det här kommer släppas någon gång under 2025. Jag har faktiskt ingen... Vi får se. Vi ska se en trailer i alla fall, gott folk. Och det här är en trailer ifrån... Vad fasen är de heter? I alla fall Saber. Och Focus Entertainment. Det är de som gjort, som ligger bakom SnowRunner. Och det här är något utöver det vanliga, jag säger. Enligt mig så... vad jag har sett bara på tumnagen så... ser det ut som att det skulle kunna vara en, i alla fall enligt mig, en ordentlig jävla tung uppföljare av SnowRunner. Men jag tycker att vi snackar inte mer så här, utan vi hoppar in och kollar lite. Wow. Åh, ångest. Jädrar. Oh shit. Vad har hänt? Kan man köra lyftkran eller? Jag vet inte. Och så jävla snyggt det är också. Nej! Det verkar som att man kan... Kan man bygga vägar, eller? Jävlar! Roadcraft. Ja. 2025. Shit. Okej, jag blev rätt så tagen, jag sa inte så mycket. Men jag tänker, ska vi göra som vi gjorde när vi reagerade på GTA-trailen? Vi kör från början. Och så tar vi och... så ska jag ta och försöka kommentera allt eftersom här. Shit, det här var något... Ja, det här var sjukt. Vi kör i alla fall, så får jag väl pausa allt eftersom. Oj. Ni ska få se också lite. Varför är det så här? Varför hoppar den tillbaka hela tiden? Så ska det vara. Ursäkta. Men vi har inte kommit så långt. Men landskapet är ju liksom, det är lika snyggt som SnowRunner, det är vi väl överens om. Det här dock, jävlar vilken ångest. Vad fan har hänt egentligen? Rebuilt, okej. Alltså det verkar som man... Det verkar ju, om jag nu pausar och bara säger... Det verkar ju som att man typ ska bygga på riktigt nu alltså. Och återställa stan. Ja men då, kanske även de har bygga hus och sånt. Men bygga vägar. Och så. Och ställa allting till rätta. Här, att man liksom markar upp... Ja, men... Ja, här liksom. Man verkligen får tänka till. Och så köra såna här. Jädrar.
Vad är det här? Hur har de lyckats med det här? Kolla här. Och alltså, lägga asfalt. Och ska man typ röja för nya vägar och grejer, eller? Och typ så här bulldozers och grejer, liksom väghyvlar och typ lägga ner rör i backen och allt sånt där. Hoppas att det är så här. För jädrar, det är så helt plötsligt. Det är ju det jag har sagt hela tiden. Fan, tänk om man kunde göra lite mer i SnowRunner än bara de här uppdragen att man ska frakta grejer och sånt där. Och så ja, men man fraktar grejer och så får man fixa till någon, något roadblock eller någon bro eller något sånt där. Och när man har liksom fraktat alla delar dit de ska, så kommer den och bara bam, en cutscene. Men här verkar det som att man ska göra man ska göra allting själv istället. Kolla här. Och här är clear, supply och rebuild. Alltså det är jävlar. Och de kan ju sin sak. Jag hoppas också att de här, det känns lite som att Exhibition, det verkar, jag vet inte om jag fastnade riktigt för det. Det tog lång tid att komma in i det och typ där spela någon slags prolog eller någonting innan man skulle kunna komma vidare. Men vi kanske får ge det en ärlig chans igen då och köra igång med lite sånt. Men det här, jädrar. Fy fan, säger jag bara. Det här vill jag verkligen. Det här ser jag fram emot. Och vad tycker ni? Vill ni, är ni också taggade för det här spelet? Lika taggade som jag är? För ja, det hoppas jag. För då jävlar vad vi ska spela. Det händer mycket här på kanalen också. Eller händer mycket, det har inte hänt ett jävla skit. Jag har knappt lagt ut några videos. Men vi kör igång med SnowRunner och Farming Simulator och alla andra simulatorspel som jag har börjat med. Men det har inte haft tid att spela in. Så är det bara. Det har hänt massa annat som jag behövt ta itu med. Yes. Men hoppas ni tyckte det var kul. Glöm inte att tumma upp den här videon. Och jag vet att det är många som går in och kollar på den här videon. Glöm inte att trycka på tummen upp. Och lägg en kommentar. Och säg, vad är ni? Är ni typ hypade och är ni typ taggade för det här spelet? Roadcraft. Så skriv en kommentar om det. Yes. Och kom ihåg, ni är helt underbara precis som ni är. Ni duger precis som ni är. Kärlek, respekt, puss och kram. Hej.